Välkommen in! Kom hit! Jag sitter här i ett tält och värmer händerna. Det här är ett sånt tält som man levde i på stenåldern. På stenåldern så fanns det inga mobiler. Det fanns ingen tv och det fanns ingen ugn. Och ville man ha någonting så fick man göra det själv. Av saker som man hittade i naturen. Därför är många saker från stenåldern gjorda av just sten, eller ben, eller trä. Hur tror ni att det var på kvällarna? Inne i tältet? Kanske att man satt runt elden, där det var varmt och skönt? Elden var väldigt viktig, och den fungerade både som lampa, element och spis. Man kanske satt här och berättade historier för varann. Man kanske sjöng sånger eller spelade musik. Hur tror ni att musiken lät på stenåldern? Lät den så här? Ja, kanske inte. Men hur lät den då? Ni ska få ett uppdrag av mig. Gå ut i naturen och se om ni kan hitta någonting som fungerar som instrument. Så får vi se hur musiken kanske lät på stenåldern. Lycka till!